Men Des Mendes har kört samma kläder rakt igenom hela tävlingen, och varför byta om det är en lyckad outfit? Helsvart är snyggt och i sin kortärmade skjorta, ankellånga kostymbyxor och svarta skor blir det bra. Mendes är onekligen den som har gjort den största stilförändringen och har gått från att vara bad boy i sin stil till att vara riktigt stilig. För fem getingar hade jag, precis som tidigare, föredragit en matt istället för glansig skjorta. Renaidas outfit är minst sagt eldig. Hon tar arenan med storm i sin orange body, cykelbyxor och transparenta, gula skjorta över som hålls fast med hjälp av ett rätt svart skärp i midjan. Men det är lite för mycket orange kan jag tycka. Kanske borde hon ha skippat örhängen i samma nyans i alla fall. Martin Almgren Martin var bohemiskt klädd i långt militärgrön skjorta, blå rock och ett par blåa byxor. Hade Jesus ställt upp i Mellon så är det den här outfiten som han hade burit i sådana fall. Jag hade föredragit en kortare skjorta, men jag gillar att Martin kör det som han känner sig snygg och bekväm i. Tyvärr sticker inte hans kläder ut i årets Mello då många artister har valt starka färger och det blir lite tråkigt. John Lundvik, en vit kostym kan vara det snyggaste någonsin. Jag gillar att John kör den här stilen, men jag hade önskat att han hade haft en helt knäpp skjorta under till och inte en helt vanlig tröja, som det nu ser ut att vara. Kavajen ser också lite för trång ut och hade med största sannolikhet suttit bättre om den istället hade varit enkelknäppt. Dubbelknäppta kavajer tenderar nämligen att bli lätt bulkiga över magen. Jag är inte heller förtjust över fickorna på kavajen. Men annars, snyggt, Jessica Andersson, wow, vilken cool klädsel Jessica svirade om till finalen. Underbart att hon behöll sin svarta byxdress, men skiffade den gräsligt tantiga kavajen hon hade i deltävlingen. Istället piffade hon upp urringningen med svarta, glittrande stenar och satsade på ett häftigt axelsmycke med fransar och fjädrar. Helt rätt, precis som förra gången har hon också underbart Hollywood-glammigt hår, snygg makeup och coola smycken. Härligt att hon skippade den trygga tantstilen på scen och vågade vara sexig, vågad och skitcool på en och samma gång. Queen Liamoo Liam kör en helsvart outfit, och visst hade det också kunnat bli helt tråkigt, men det känns enbart fräscht, avskalat och modernt. Det enda jag har lite svårt för är de lackade detaljerna på jackan, men man förstår att det här är Liams stil, och att han förmodligen inte kompromissar särskilt mycket om den, vilket syns då han även känner sig trygg och snygg i den, Samir. Även om duon inte överraskar oss stilmässigt något så vet man också att de har hittat sin mellostil och årets är det deras absolut snyggaste. Mariette var kvällens andra artist som var helvitt och ja, det blev ju så bra, snyggt med de vita kostymbyxorna och den sportiga magtröjan. Jag gillar hennes outfit mer den här gången, än förra då hon var ett par alldeles för stora jeans. Jag är inget fan av breda hårband och hade skippat det helt för mer cool känsla, och för fem getingar. Men annars är det en riktigt snygg outfit. Felix Sandman kvällen till ära bar Felix en helsvart outfit med polotröja, jeans och jeansjacka med slitna ärmar. Snyggt med halsband över tröja. Det är inte ofta man ser killar använda sig av accessoarer. Snyggt. Margaret kör på en helgul outfit och visst känns det fräscht. Toppen med jätterosetten känns uppiggande och Margaret matchar med vita örhängen och vitt nagellack. Glansiga kläder kan se lätt skrynkliga ut om man inte är noggrann med att stryka dem. Sprit möter godisbutik och det ser helt okej ut, men inte mer än så. Benjamin Ingrosso. Benjamin kör även han helt svart. Bra att han skippade sina mjukisbyxor från förra gången och satsade på ett par jeans istället. Det ser betydligt bättre ut, både på men även till de övriga plaggen. En betydlig uppgradering. Roland, jag föreställde mig att Roland skulle komma i utspejsade kläder, men inte att det skulle vara glitter och paljetter. Skämtsamt behöver således inte vara ful, det är lyxigt dyrt och det är en show. Dessutom ser Robert Gustafsson ut som en fjärde medlem i Aphrodite med sin glittriga outfit.